Tjena youtuber, PhantomSkyler69 här och välkomna, freaking välkomna till Siren Head. Och Siren Head är någon, en lång monster med en siren, två sirener på sitt huvud och har långa ben och långa armar. Och han är jätteskitstor. Och den monstret är gjord av Trevor Henderson. Och han har skapat det här spelet. Eller? Ja, det har han väl. Så den här påminner mig nästan om PlayStation 1 spel nästan. Eller PlayStation 2. Någonting. Det påminner mig lite om det. Så vi ska se vad vi har här. We will see. My All Forest Service Truck. I really shall get it washed. Okay. Oh! Oh, I saw something! Is that a warning siren? Where could that be coming from? Oh, I see him. I've never played Siren Head, but I know who he is. But I don't know what he's out on. It's a backpack. Maybe it belongs to the missing hiker. But why leave it behind? Han gör ju såna höga sirener och scratch marks. These weren't made by an animal I know of. A scrap of a shirt. Looks like there was a struggle. Okay. Move strain, more strain, scratch marks. Jag tror inte att det är scratch marks. Jag tror kanske att det är blod, tror jag. The scratches seem to lead up here. Oh, jag tyckte jag såg någonting. What the hell is that? I should take a closer look. Okay, det är ingen. I have to get back to the truck now. Vänta, va? Oh! Hej! Hur är det där läget? Jag heter Phantom Skyler, hur är läget? Oh shit, han gör ljud. Oh, jag måste springa härifrån innan han kommer. Han kommer efter mig. Han kommer! Shit, spring. Shit, du var skitstor. Åh, du är stor, alltså. Du är stor så du kan väl trampa på mig och äta upp mig. Eller? Oh shit, spring. Oh. Shit, han kommer efter. He's coming. Oh shit, you're there. We made it. Wait, what? What? Vänta, va? Var det slutet? Ja, så det var kort. Så slutet så dödade Siren Head mig. Vi ska testa spelet igen, men vi ska se vad händer om han fångar mig. Vi ska inte tillbaka till bilen. Vi ska se om vad händer om han fångar oss. Alltså, den här monstret är ju cool, men ändå tillräckligt läskig.
Alltså holy moly, alltså han är ju terrifying. Alltså skulle han finnas på riktigt, då skulle han finnas i Sverige, då hade jag blivit livrädd. Alltså höra såna sirener från skogen och någonstans hemsöka mig eller jaga mig efter mig, typ så här. Jag skulle bli rädd om han fanns på riktigt. Could that be... Ja. Okej, där är han. Hej. Hej på dig, hur mår du? Hur är det med dagen? Hur är det med familjen? Oj. Han är stor. Oj. Oj, vad händer? Vi ska se vad händer om han... Fuck, han är mig! Okej, det där var fort. Det där gick fort. Han nådde inte upp mig, men han knäckte av mig. Ja. Ja. Men okej, det där var kort än. Så jag hoppas att ni gillar videon. Och snälla på mina... Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och tryck på gilla-knappen och snälla prenumerera på min kanal. Och vi ses nästa videos. Peace out, my gamers! What?